Hur tänker du nu då? Nu tänker jag bara på att slå dem. Mm. Fick du bra kort eller? Ja. Vad gjorde du? Jag tappade bollen och gör något annat. Jag visar en bra träffare. Mm. Du ska träffa. Så ska det låta när du träffar bra. Och jag fick en sån här. Nästan. Jag måste kasta skyddet mot framgången. Det är Marcus. Ejas Marcus. Mm. Han använder inte driver. Han använder en järnsko på sina utslag. Och han slår ändå typ 200 meter.